Tja, jag står här idag med Mikael. Mikael är en av våra coacher i Runners Club och han är här för att plocka upp sina kläder. Hallå! Kan du inte tur på visa? Jo, jag måste tur på visa. Gör det snabbt. Ja. Alltså, som jag har längtat. Äntligen. Jättefin! Äntligen. Men du, Micke, du är ju som sagt en av våra älskade coacher i Runners Club. Kan inte du berätta lite grann vad du gör när du är på ett träningspass? Jag och Micke, min namne, vi har torsdagar tillsammans. Där vi håller i distanspass, fartlekar, teknik och styrkaövningar och liknande. Imorgon är det fartlek. Det är ungefär 20-30 på varje träningspass. Och vi ser till så alla får ut så mycket som möjligt av träningspasset och gör dem till bättre löpare helt enkelt. Försök. Gött! Runners Club är ju en löpklubb som vi har startat i samarbete med Fridborn Arena i Helsingborg. Där målet för de som är med, eller syftet, är att vi ska träna inför lite lopp som kommer här under våren och sommaren. Och sen då slutligen inför Helsingborg Marathon. Åh, snyggt! Och vi har då 5 stycken coacher, varav Micke är en av dem som vi älskar. Mm. Vi är så jäkla grymma och riktiga... positiva. Ja, absolut. Glada. Ett bra gäng helt enkelt. Det är mycket bra gäng. Gött!